Vi kommer att kora utse årets yrkeskock. Det är nog tredje gången som vi har ordnat tävlingen. Det här är, vill vi inte säga att det är rutin, är lika nervös för oss varje år. Inte minst för oss utan också för deltagarna som vi har idag, tre finalister. Vi har två flickor och sen en pojk. Vi har haft en deltävling, eller hela det här evenemanget så startade vi i november månad med deltävlingar. Och var då tre personer har gått vidare. Samtliga går i treans klass, vilket det betyder att det här är grandfinal. Och då är det fullfjädrade kockar, det är meningen. Och vi har stora förväntningar på dessa tre unga också när de kommer ut i yrkeslivet. Det som är egentligen vår skolas viktigaste uppgift, att se till att restauranger i det här fallet får yrkeskunnigt folk. Den meny som de har fått sig tillsatt, sagt att det här ska rätterna bestå av, så förrätten ska vara sik med valfria tillbehör, hemgjord dressing eller majonnäs. Sen varmrätten är nöt inre filé i smör och smörsås och tillbehör potatis, grönsaker. Observera, inga djupfrysta sådana, inga djupfrysta grönsaker. Sen desserten, en flamberad frukt med sabayensås. Domatrion sitter där. En dam och två herrar som då kommer att utse årets vinnare. Och det som reglerna är, så det är att poängräkningen som är då maxpoäng 100, så för smaken så får man 40 poäng. Planering och framläggning 30 poäng. Och professionell hantering av råvaror 20 poäng. Och rätta redskap och hygien 10 poäng. Sen så tar också juryn ståndpunkt till tävlandens arbetsplats och allmän renlighet. Jenny har hållit på sedan 8.30 i morse. Och jag har haft glädjen att följa med till en del. Och yrkeskvinna som hon är så har hon inte på något sätt verkar nervös, utan det här går säkert bra. Jennys meny. Så är då förrätten så är gravad
siktallrik. Varmrätten, så kallar hon till vinkokt nötindrefilé med choronsås och råstekt potatis. Och till så är sparris och smörstekta kantareller. Jenny har 5 minuter tid kvar. Domartrion består av Kerstin Ström i mitten. Vi har Björn Helsing längst till vänster. Och sen så har vi Peter Wik till höger om Kerstin. Så ni domartrion kommer att bli mätta, de äter 9 portioner på var fram till 12:30. Jag vill inte stressa Jenny, men det hör till att säga. Tid kvar 3 minuter.
Charonsås verkar intressant. Vill Peter berätta om vad är detta? Charonsås är en sån här smörsås som man först måste skjuta äggulor och sen ska man ha vispa ner, alltså en emulsion, vispa ner smält smör i det här, och det kräver en viss teknik för att klara av det här. Sen är den smaksatt med tomatpuré. Tack Peter. Sextio sekunder, en minut. Tiden är ute, men Jenny fortsätter. Så ser det ut när man beställer gravad siktallrik, vinkokt nötinrefilé med charonsås och råstekt potatis. Och det som dessert, flamberad ananas med sabayensås. Hoppas ni allihopa minns det här. Den dag ni har Jenny som kock, då kan ni beställa det här rätten. För av doften att döma så är det säkert super. Och Jens har en meny, förrätt sikrullader med kräftsmak, tornedå med dragonsås och hasselbackpotatis och bockade grönsaker. Och efterrätten, här står det förrätt på mitt papper, men efterrätt eller dessert, flamberade päron och mango med sabayon och rödvinssås. Vi följer ungefär samma regler som är det som vi kallar till den stora kocktävlingen som kanske många av er följer med i TV, Sveriges TV. Ungefär samma sak, lite modifierat för våra mått. Första skedet i tävlingen så startar någon gång i november. Då intresserade deltagare meddelar vill de vara med eller inte. Vi har haft en deltävling. Vad då vi har tre finalister här idag som då enligt den meny som de har fått sig tillsagda ska innehålla följande ingredienser och råvaror. Det betyder förrätten så ska vara sik med valfria tillbehör, hemgjord dressing eller majonnäs. Sen varmrätten ska vara nötinre filé, smörsås och som tillbehör potatis, grönsaker. Observera inga djupfrysta produkter. Desserten ska flamberas, i det här fallet flamberad frukt med sabayonsås och som då kommer att flamberas efter en stund. Jens har förberett sig
i morse sedan 8.45. Och nu har vi kommit fram till höjdpunkten. Maxpoäng är 100. Smaken ger 40 poäng. Planering och framläggning 30 poäng. Professionell hantering av råvaror 20 poäng. Och rätta redskap och hygien 10 poäng. Och dessutom bedöms den tävlandes arbetsplats och allmän renlighet. Jens har 5 minuter tid kvar. Jens har tid 2 minuter.
flamberade päron och mango med sabayon och rödvinssås. Tid 60 sekunder. Tiden var ute. Ännu kannan så är klar. Så, Jens var klar. Nästa. Jennys meny. Förrätt sikpaté med örtvinägrett. Varmrätten tornedå med choronsås och duché potatis. Till så är kokt sparris och grilltomat. Dessert är flamberade päron och nektariner med sabayonsås. Jag vill också passa på att berätta att prisutdelning och vinnaren koras ut i festsalen klockan 13.45. 15 minuter före den stora modevisningen som vi har klockan 14.00.
tänkte fråga Kerstins åsikter just nu. Ja, ni är lite sjuka säkert lite. Vi har det ganska bra, men vi har en svår uppgift framför oss. För det är mycket, mycket goda rätter vi har redan. Tack. Jenny har också hållit på i 3 timmar under hård press. Vi har haft många besök i vår övningskök. Många nyfikna personer. Och Jenny har trots detta med stadig hand och lugn lyckats bra. Jenny har 5 minuter tid. Flamberade päron och nektariner. Dessa arbetsmoment och ingredienser har ingått i den 3-åriga utbildningen som då hör till yrket restaurangkock.
På valet av råvaror och metoder inför denna final har gjort så att domarna ska kunna bedöma finalisternas yrkesskicklighet på ett rättvist sätt. Verkar som Jenny ska ha tillräckligt med tid. Hon har tid 3 minuter. Och domarna visar. Man ser Peters min så säger att du är nöjd. Säkert. Så ser det ut om menyn består av sikpaté med ört vinaigrett, tornedå med charonsås och duchesse potatis och dessert flamberade päron och nektariner med sabayonsås. Och kocken heter Jenny Nylund. Hemma från Jakobstad. Yrkeskock. Det här är nog 3:e året i rad som vi ordnar denna tävling. Betydelsen av det här så har vuxit varje år. Intresse har varit väldigt stort. Det har varit givande för oss alla. Inte minst för våra 3 finalister. Den här tävlingen så startades i november senaste år. Vi har haft semifinaler. Vi har haft olika aktiviteter kring tävlingen. Efter semifinalen så har vi fått fram 3 finalister. Och finalisterna står här till vänster. Vi har Jenny Asnäs. Vi har Jenny Nylund. Och Jens Söderholm. Både Jenny så kommer från Jakobstad. Och Jens är hemma från Nykarleby. Vi har också haft en domartrio som allt sedan början har jobbat hårt för det här. Att få deltagarna motiverade att komma fram till det som vi har haft glädjen att ta del av idag i auditoriet. Och domartrion så har bestått av Kerstin Ström. Vi har Peter Wik och Björn Helsing. Finalisterna har idag haft ett hårt jobb. Vi har 3 timmar och 10 minuter till rätt det menyer, supéer som vi har sett. Senaste 10 minuterna så jobbade jag i auditoriet framför en publik. Där vi såg deras, de som var närvarande så såg deras professionella de var. Och det som jag konstaterade var alla höll nästan tiden 10 minuter som de fick.
reglerna så har vi följt ungefär som i Sveriges TV:s stora kocktävling som många har under åren tagit del av. Det är klart att vi har gjort den lite efter våra mått. Men modell så har vi haft ifrån denna tävling. Tema som då finalisterna fick efter semifinalen så var att vi skulle tillreda en klassisk supé, en meny för 4 personer. Och menyn skulle bestå av förrätten som var sik med valfria tillbehör, hemgjord dressing eller majonnäs. Varmrätten nöt, indrefilé och smörsås. Och tillbehör var potatis och grönsaker. Observera inga djupfrysta produkter har använts, utan färska varor. Dessert, flamberad frukt med savoyensås. Och som då skulle flamberas i auditoriet inför publik. Som jag sa, det har varit en intressant tävling. Det som dessa 3 ungdomar nu blir, de kommer i vår att bli utexaminerade som yrkeskockar. Eller de har gått vår catering- och restauranglinje 3 års tid. De har framför sig nu vardagen, eller till våren här i vardagen, där de säkert kommer att få nytta av det diplom som de kommer att tilldelas för att de har varit med i tävlingen. De kommer också att erhålla pris. Vi ska inte hålla spänningen längre, vi ska berätta er alla vem som segrade. Och det är ännu topphemligt, jag kommer att få ett kuvert av dragaren för det här, eller Peter. Och för att höja spänningen så börjar vi med 3:e placeringen. Och 3:e placeringen i år så går till Jenny Nylund. Segraren så överlämnar jag ordet åt Peter som kommer att också berätta om motiveringarna till valet. Så nu korar vi segraren i årets tävling. Ja, finalisterna har haft en hård dag, men att domarna har också haft en väldigt svår uppgift att avgöra segrare i det här, eftersom vi har sett en mycket jämn och professionell final här. Men vi har då slutligen utsett årets yrkeskock med följande motivering. En välplanerad meny med många olika svåra arbetsmoment, utfört arbetet välorganiserat, lugnt och välorganiserat, med en professionell touch. Och årets yrkeskock är Jenny Aspnes. Andra plats blir då Jens Söderholm. De har alla jobbat lika bra, men ändå i alla tävlingar så måste vara en segrare. Jag tycker att vi har 3 bra segrare. Men då Jenny Aspnes så blir vi vår nummer 1.
Jag kan berätta att Jenny Aspnäs meny som har bestått av följande. Förrätten var gravad siktallrik. Varmrätten var vinkokt nötinrefilé med choronsås och råstekt potatis. Ingredienser till så var sparris och smörstekta kantareller. Sen desserten så var flamberad ananas med sabayon sås.